Folkuniversitetet i Göteborg. Och då lämnar jag över till dig, Ted. Tack så mycket. Jag heter Ted von Proschwitz och jag är förste intendent här i huset. Och jag jobbar med mollusker, blötdjur på land och i sötvatten. Och en av grupperna då i sötvatten, det är ju musslorna som finns där. Och jag tänker prata lite grann om de svenska arterna, deras biologi och varför det är, har blivit ett ökat intresse för dem om man använder dem i miljöövervakning och varför är de så intressanta och vad kan de berätta för oss? Ska vi se här. Så ja, det kom det egentligen. Det är ingen stor grupp artmässigt sett. Det är bara 37 arter. Och de här 37 arterna, det är 26 arter så kallade småmusslor. Det är klot- eller ärtmusslor. Det är väldigt små djur. Par till millimeter, till lite över en centimeter. Och de ser man nästan inte till. De är mycket svårbestämbara. Däremot är de viktiga som föda för fiskar. De förekommer i stor mängd på botten. Sen har vi 11 arter som vi kallar för stormusslor. Och det är helt enkelt bara att de är större. De är stora. 7 stycken av de arterna är inhemska. Finns i Sverige. Och 4 stycken har människan spridit in i vårt land. Hur lever musslorna? Ja, de är bottenlevande. De sitter i sedimentet på botten. Och vad gör de där när de sitter där? Och de filtrerar. De har en sifon, eller de har 2 sifoner. En där vattnet går in och en där vattnet går ut. Och så sirar de av näringspartiklar som finns i vattnet. Så att de hjälper till att rena vattnet. Det är faktiskt en ganska viktig uppgift som de har att göra det. Och de är duktiga på att filtrera. En mussla klarar av cirka 40 liter vatten varje dag. Det är ganska mycket. Om man tänker att musslan är så där stor då kanske. Och sitter där och bara vattnet. De sitter alltså väldigt, väldigt stilla. Va? De gör inte mycket mer än filtrera och filtrera och filtrera. År efter år efter år. Men det är ganska viktigt det här. För att de gör att vattnet klarnar i sjöarna. De håller undan alger och annat som grumla vattnet. Så att det är en viktig ekosystemtjänst som de gör. Så. Vad har vi för arter? Ska vi titta på dem lite granna? Först har vi den väldigt intressanta arten som har förmågan att göra pärlor. Och den ser ut så här. Det är en ganska stor art. Jag får gärna titta på den här och skicka runt den. En njurformad stor mussla. Linné gav den det här fantastiska namnet Margaritifera som betyder pärlbäraren. Så det är ju ganska kul. Det är en utrotningshotad art. Och det beror på flera olika saker. Jag kommer att prata lite mer om det om en stund när vi tittar på dem. Sen har vi äkta målarmusslan. Och målarmusslorna, varför heter de målarmusslor tror jag? Ja, det har faktiskt med måla att göra på ett litet lustigt sätt. Här är målarmusslan. Den har ett ganska fast och tjockt skal den också, fast inte som en flodpärmussla. Men de här använder konstnärer som färgpaletter. Man hade alltså färg i skalet på de här, de höll väldigt bra. Och då fick de heta målarmusslor. Får gärna ta en titt på den här också. Titta gärna inuti så ser man ju att skalet hålls ihop av låständer som passar in i varandra. De har alltså muskler och ligament som håller ihop skalen och så är det extra stöd så är det de här tänderna som sitter i låset. Det har flodpärmusslan också. Thank you.
Sen har vi den spetsiga målarmusslan, och det är just den spetsiga målarmusslan som ni fick ut det när ni tittade. Så har vi den väldigt ovanliga tjockskaliga målarmusslan. Det står EN efter den här, och det betyder alltså endangered, alltså att den är väldigt utrotningshotad i Sverige. Sen har vi dammusslorna. Och dammusslorna, de ser lite annorlunda ut. De har väldigt tunt skal. De går väldigt, väldigt lätt sönder, så här får ni vara försiktig. Här skickar jag ut en stor dammussla här. Titta på den, vad mycket mer lätt den är. Och vad tunn den är i skalet jämfört med en målarmussla. Och där har vi i den gruppen, så har vi en större art, en allmän art och en flat art. Ja, nu kom de i lite fel ordning här, men sen är det införda arter, och då är den vanligaste arten är så kallade vandrarmusslan, som kom in i Sverige redan på 1920-talet. Och det hänsyftar ju på att den här arten sprids på ett väldigt speciellt sätt. Jag kommer att gå in på det senare. Och så finns det en kinesisk dammussla som kom in i Sverige 2005. Vi ska titta lite på den också sen. Och sen har vi en trekantig brackvattensmussla och sen den där amerikanska trågmusslan som faktiskt kom in förra året. Jag ska berätta lite mer om dem sen. Det var bara en översikt ni fick här. Sen ska vi titta på hur de fortplantar sig. Och i princip gör de det på tre olika sätt. Om vi tittar i mitten på den där figuren där har vi just de här små musslorna som har pratat om, som är bara någon millimeter stor. De är faktiskt lite speciella, för att de är på ett sätt gravida. De har en yngelkammare där hornmusslan förvarar musslorna, och de växer och de får näring ifrån henne. Och sen kommer de att födas ut som en ganska stor färdig mussla redan. Så att de har ganska få liten avkomma som de vårdar väldigt väl. Sen har vi det som vi har här. Det är vandrarmusslan. De har larver som simmar fritt i vattnet. Pelagiska kallar man såna larver. Och de producerar väldigt mycket larver. Larverna simmar i vattnet och sen måste de fästa sig på ett fast föremål. Och då har de, precis som blåmusslorna, har de sådana trådar, alltså byssustrådar kallar man det. Så de fäster sig, de klistrar sig fast. Och de måste söka upp och hamna på en fast yta för att det ska fungera. Men så har vi det allra mest spännande. Och det är ju faktiskt alla de andra. Det är floppemusslan, det är dammusslorna, det är målarmusslorna. De måste ha en värld. De är alltså parasitiska larver, och det tänker man kanske inte så mycket på. Musslan har alltså larver, kan se ut på lite olika sätt, som måste fästa på en fisk. Och ofta är det gälarna på fisken de sitter, och det parasiterar dem och tar näring ur fiskens blod. Och efter ett tag sen så kommer den här semitamorfosen, omvandling i den här larven. Och det kommer ut en liten mussla som går ner i bottensedimentet och lever där en period. Och sedan går den upp och utbildas till en fullt vuxen mussla. Så fisken måste finnas där för att de ska kunna fortplanta sig. Vi tittar lite närmare på det. Det har vi den tjockskaliga målarmusslan. Och den adulta, alltså den vuxna musslan, den sitter ner i botten här och så filtrerar den. Den kan gräva och röra sig lite, men den sitter ganska stilla. Och de släpper ut larver som kallas för gloschidier. Och det är den här. Den ser ut som en liten käft nästan så här, med två vassa tänder. Och massor med sådana här kommer ut i vattnet. Och vad ska de göra med de här tänderna? Jo, sätta sig fast i gälarna på en fisk. Där de ska leva som parasiter under ett par månader sedan. Och sen kommer det att ske en omvandling, och det kommer en liten mussla som släpper ifrån fiskgälen, som går ner i bottensedimentet där den lever under ett par år eller några månader bara hos en del arter. Och sen växer den upp till en liten mussla som sitter och filtrerar. Så det är livscykeln hos dem. De är alltså helt beroende av en så kallad värdfisk för att de ska kunna få planta sig.
sjuk av det? Ja. Ja, inte så det är farligt i alla fall. Kanske den kan få lite blodbrist och så, men även om de har väldigt många på sig så är det inte så att de dör av det eller så. Men däremot kommer de att försöka bekämpa dem, för de bildar antikroppar för att försöka döda de här musselparasiterna som sitter på. Men det fungerar inte alltid. Sen är det ganska spännande, ni behöver inte bry er så mycket om den här engelska texten, men fisken, musslan är beroende av att rätt fiskart finns i vattnet. Och det är ett försök man har gjort det med en större dammmussla. Och man tittar helt enkelt hur många sådana här glossidier, alltså de här små larver, det finns i vattnet. Och det släppte man ut en fisk som inte passar alls. Då händer ingenting. Och så släpper man ut en fisk som passar och psh, så släpper musslan ut sina glossidier. Och det är alltså musslan som på något sätt kemiskt känner av att rätt fisk finns i närheten. Va? Ganska fiffigt. Då känner av det och då släpper man ut sina larver. För då har man en väldigt stor chans att några av dem ska hamna på en fisk. Sen finns det olika sätt. De svenska arterna, de bara sprutar eller släpper ut sina glossidier i vattnet. Men Lampsilis fasciola, det är en amerikansk art. Den är väldigt fiffig. Har ni, ser ni vad den gör? Den ombildar en del av sin kroppsvävnad, mantelkanten här. Så att det ser ut som en liten fisk. Och det är något gott, va? Då kommer en större fisk där och tror att det är någonting som är gott att äta. Och så är den här full i sådana här glossidielarver. Och då musslan klarar sig, den blir bara av med en liten bit här, hudflik här. Men fisken blir full av parasitlarver. Så listiga kan de vara. Det finns till och med musslor som klarar av att hålla fast fisken när den kommer. Och så sprutar de ut massor med parasitlarver som kan infektera gälarna på fisken. Så att det kan vara väldigt avancerat. Men så här, riktigt så här avancerat är det inte hos de svenska arterna. Oj då, här hoppar det lite runt. Men det är bara för att visa att det kan variera väldigt mycket hur många larver som de olika musselarterna har. Flodpärlmusslan har ganska många, 3-4 miljoner per hornmussla som den släpper ut. Men så finns det då de som, den flata dammmusslan här nere, den släpper bara ut kanske 8-16 000. Och den har ju väldigt mycket svårare att fortplanta sig och därför är den också mycket ovanligare. Och det är den kinesiska dammmusslan som jag sa var en sån här av människan införd art som är invasiv. Den kan släppa ut i 200 miljoner larver. Men sa du inte i början att den här pärlmusslan var utrotningshotad? Jo, den är utrotningshotad. Men den är utrotningshotad på andra grunder kan vi säga. Vi kommer att titta på det. Den har väldigt många, den delen fungerar bra. Men det är annat i fortplantningen som inte kommer att fungera så jättebra tyvärr. Kan jag titta, det är en lite mer, det är en elektronmikroskopisk bild utav ett sånt här glossidium. Och det som ser ner ut, det ser ut som en blomsterkvast som sticker upp. Det är alltså såna här känselspröt och de känner av när larven kommer i kontakt med värdfisken. Och då kommer den här käften där uppe och slår igen. Och så fastnar den. Och då kommer det se ut så här. Här har vi en gälbåge på en fisk. Och alla de här små, runda, vita kulorna, bildningarna som sitter här. Det är en sån här glossidielarv som har en cysterat, som man säger att det bildas en cysta runt den i vävnaden. Och sitter här och knycker näring ifrån fiskens blod. Hela tiden. Och det är en förstoring av det. Det ser man till och med hur det håller på att bildas en liten mussla inne i varje sådan här liten punkt. Så det är vad som sker på värdfisken. Och det måste hända för att musslan ska kunna bli några nya musslor. Ja, de sitter på lite olika ställen där. Så flodpärlmusslan måste sitta på gälarna. Målarmusslorna på gälarna. Och de här dammmusslorna, de kan ibland faktiskt sitta, parasiten sitter på huden eller på fenorna också.
Hur länge sitter de? Ja, det är lite olika. Det kan vara väldigt länge. Ibland kan de sitta över vintern till och med på fisken. Men normalt så är det någon månad som det parasitiska stadiet är. Under den tiden så sker den här omvandlingen. Och sen så händer det här. Att den här cystan sprängs. Så här ser ni de små musslorna. De sitter inne i vävnaden här och kommer att frisättas ifrån fiskgärden. De här tidiga stadierna, de ser ut så här. Här har vi de här musslorna som har kommit ut ifrån fiskgärden. Man ser då att här kommer att bildas ett skal. De har en fot som de gräver med. De kan gräva sig ner i bottensedimentet. Det är väldigt viktigt att de sätter sig där nere. För att de kan ännu inte filtrera, utan de måste ta upp näring direkt ifrån bottensedimentet. Och det här är ganska dåligt känt, det här stadiet, egentligen hur det fungerar. Men sen så kommer det att bildas ett vanligt musselskal av det här första stadiet som lever nere i bottnen. Och interstitiellt, ja, det är ju att den lever mellan gruskornen, stenarna i botten kan man säga då. Och det är dåligt känt hos flodpärlmusslan, men det är väldigt långt. De kan behöva 10 år innan de klarar av att filtrera riktigt, att det bildas en mussla som är så pass stor att de kan filtrera. Det är betydligt kortare hos de här andra arterna. Så det där diagrammet är ju ganska intressant. Vi tittar då på det flodpärlmusslan där. Det antal som är frisatt, här har vi gloschidierna. Det är väldigt minskning bara ner här, var till 4000 som klarar av att fästa sig på fiskgärden. Och sen så går det från 4000 ner till 200 som överhuvudtaget klarar av att bilda det här. Det bildas riktiga mussel av, små musslor av. Och av de 200 så överlever kanske 10. Så jämför det här, va? 1 miljard 10. Så därför behövs det väldigt mycket, mycket larver. Och vad är det som sker här då? Man kan ju tänka, varför i all sin dag minskar det när de väl har fastnat på fisken? Och det beror på det att flodpärlmusslan använder i huvudsakligen lax och öring som värdfiskar. De måste finnas i vattendraget. Men inte nog att de finns i vattendraget, utan det måste finnas ettåriga fiskar. För att de ettåriga fiskarna har inte varit infekterade av gloschidielarver tidigare. Och de som har varit det, som är på andra året, de bildar antikroppar. Och antikropparna kommer att döda larven när den sitter på gärden. Så det är viktigt att också fisken fortplantar sig i vattendraget. För annars blir det ändå inga små musslor. Och då förstår ni kanske också det här att varför det är sånt stort avtapp. Och varför en sån här art kan vara utrotningshotad, även om de har väldigt mycket larver. Och så är det inte nog med det, sen är det ett väldigt avtapp i det här stadiet. Ifrån det, bland de små musslorna. Och det beror ju på det att de behöver ha ganska syrerikt i sin miljö nere bland gruskornen där på botten. Och vad som händer i vattendragen i Sverige väldigt många gånger, flodpärlmusslan lever i ganska snabbt rinnande vatten. Det är det att om det är skogsbruk eller också jordbruk i området, så kommer det att föras ut väldigt mycket finsediment i vattnet. Då lägger sig finsedimentet på botten. Och kväver musslorna, små musslorna, så de kommer att dö. Efter en avverkning så kan det då, om man avverkar flodsidorna, så förs det ut mängder med sediment som kan döda hela musselpopulationen. Och de här små musslorna, de är ju de allra känsligaste. Och sen ser vi också en annan intressant grej här. Att musslorna blir ganska gamla varje år. Enligt Bauer här så skulle de bli över 100 år. Men vi vet att de blir betydligt äldre. Har ni en aning om hur gammal en flodpärlmussla i Sverige kan vara förresten? Om jag säger att den äldsta musslan som man har kunnat fastställa ålder på, den var 282 år. Nästan 300 år. Det är ganska otroligt. Musslorna har ju årsringar. Så man kunde komma på det.
Man snittade genom musslan så här. Och så färgade man in musselskalet med färgämnen så man såg de olika årsringarna. Och så kunde man räkna. Men inte nog med det. På 80-90-talet så var det två svenska forskare som utvecklade en metod. Att man använde strålningsspektrometri och går in i varje separat årsring på musslan. Och då kan man alltså få fram vilka grundämnen har musslan lagrat in under det året. De ligger där i årsringen. Och så går man till nästa årsring och så tittar man. Och då blir ju det här ett arkiv över miljöutvecklingen i området. Så vi hade musselskal här i Floppemusslor från Bramson i Skåne som var tagna på 1840-talet. Och med hjälp av dem så kunde man alltså komma tillbaka till 1600-talet. Genom att gå årsring för årsring i musslan. Och då kan man se sådana saker som vad som har hänt i landskapet. När avverkade man väldigt mycket, när uppodlade man mycket. Det kvisäter till exempel kväve som lagras in. Och det blir andra förändringar i proportionerna mellan grundämnena. Och sen blir plötsligt på slutet 1700-talet, under hela 1800-talet, början på 1900-talet. Då började det lagras in alla möjliga grundämnen. Och varför gör det? Jo, för att då tar industrialismen fart och utvecklas i Sverige. Och industrierna släpper ut saker som hamnar i vattnet. Och musslan filtrerar och bygger in grundämnena i sitt skal. Så vem hade vetat det när man samlade de här på 1800-talet, hur vi skulle kunna använda dem idag? Va? Det är ett väldigt fint exempel på hur en museisamling kan användas i forskning. Och vi vet aldrig hur det här kommer att användas i framtiden. Va? Väldigt spännande. Vad blir det för följder av det här sättet att de fortplantar sig på det här viset med att de har särskilda värdfiskar? Antingen blir de väldigt speciella, de måste ha en enda värdfisk. Floppemusslan måste ha sin öring. Eller så blir det ganska brett att de använder väldigt många värdar. Som den allmänna dammusslan, den tycker om att gå på abborre, men den kan gå på en hel rad av fiskar. Så fungerar det faktiskt ganska bra. Det här med immuniteten som jag talade om här, att man många fiskarter kan bara användas som värd under första året, som laxöringen till exempel. En del andra fiskarter under andra året. Immuniteten är inte 100-procentig. Och sen blir det alltså, det blir väldigt begränsat i hela. Varje vattendrag får sin form av samspel mellan sin värd, fisk och sin mussla. Och det gör att musslorna kan utveckla väldigt speciella former även inom en och samma art. Och då ska vi se på ett exempel på det. Det här är den flata dammusslan i ett antal franska flodsystem. Och det där är faktiskt samma art. Och så olika kan den se ut i de olika systemen i Frankrike. Garonne, Loire, Seine, Nord Ost och H-systemet har varsin underart, kan man säga då, om det här, att de har bildat former. De är fortfarande i samma art, men de har utvecklats väldigt långt åt olika håll på grund av att det inte har varit någon kontakt med de här, och de har använt fiskar i de lokala systemen. Så här kan artbildning gå till hos de här arterna. Då ska vi se. Vi tittar på hur det ser ut i Sverige och hur de är utbredda. Var förekommer de? Allmänna dammusslan och floppemusslan, de är genomgående arter, kan man säga. De är utbredda ifrån Skåne till norra Lappland. Om vi tittar lite grann på det, för det är väldigt spännande att se på skillnader i det här. Varför finns det musslor på vissa områden i Sverige och inte i andra? Och det är då ju den allmänna dammusslan och Odontanatina. Och det ser, det är det alltså prickar där vi har en förekomst då utav arten. Och den är ju väldigt vanlig, den är utbredd i hela Sverige. Att det är färre prickar i Norrland, det beror enbart på att det är färre som har samlat, att man inte har varit överallt. Alltså man skulle nog kunna nästan måla kartan svart. Däremot finns det inga på Öland, för att på Öland har vi ju egentligen bara en sjö som är Hornsjön på norra Öland. Gotland har inte så många sjöar heller, och vattendragen kan vara förstörda.
Så att det finns, man kan se lite utbredningsluckor, och den går inte upp på höga höjder i fjällen, det ser man, där är det en utbredningslucka också. Och så har vi flodpärlmusslan då. Ja, det ser ut som det var en väldigt vanlig art, att den skulle finnas överallt. Och den svart punkt här på kartan markerar att arten är funnen efter 1950 på kartan här. Många av de här markeringarna är populationer som inte fortplantar sig på grund av att det kanske inte finns värdfiskar. Det kan ju vara dämmen som människan har gjort i vattnet. Laxfiskarna tar sig inte upp, men musslorna som blir då bortåt 200-300 år, de sitter ju kvar ändå, även om de inte kan fortplanta sig. Det ser man i populationsstrukturen, att det saknas ungmusslor i sådana populationer. Sen är det lite luckor, och det är ofta i områden där vi har väldigt mycket finsediment naturligt i botten. Jag sa ju det här att finsedimentet fungerar inte, för det kväver ungmusslorna. Västgötaslätten, Östgötaslätten, Sörmland, Mälardalen, Öland, Gotland. Lite gåtfull lucka i nästan hela Kronobergs län. Lite svår att förklara. Skåne däremot, det är också väldigt uppodlat, det har vi inte arten. Så det kan man läsa ut ifrån en utbredningskarta. Sen är det ju så att Sverige delas in i ett antal biogeografiska zoner, alltså zoner där olika arter förekommer eller olika arter är mer eller mindre vanliga. Och det är väldigt markerat i frågan om vilka träd som förekommer i området. Och en väldigt markerad gräns, den går genom det här området här. Här har bland annat väldigt många ädla lövträd, bland annat eken, sin nordgräns. Man kallar det här, den här zonen, ofta för Limes Norrlandicus, alltså Norrlandsgränsen. Det är ju också nordgränsen för lönn, lind, alm och hassel. Och sydgränsen för bland annat värgbjörk ligger i det här området. Så det är både syd- och nordgränser. Och det kommer man att se också när man tittar faktiskt på musslorna, fast de lever i vatten. För att inte mindre än en, två, tre, fyra arter har sina utbredningsgränser i det här området. Spetsiga målarmusslan var den jag delade ut till er. Ja, den är vanligare i Östsverige, men här har vi inventerat väldigt, Sörmland är väldigt väl inventerat, så att den arten skulle vi nog kunna sätta väldigt mycket mer prickar på även i västra Sverige. Men den går upp till Medelpad ungefär, där har vi nordgränsen för art. Och likadant för den flata dammusslan. Det var ju den här arten som hade så få larver, så att den har svårighet att konkurrera med de andra många gånger. Den har stora utbredningsluckor i surare områden i Sydsverige, nästan hela Skåne är där borta. Men nordgränsen är på samma ställe där uppe i Norrland. Den stora, större dammusslan, det var den här väldigt tunnskaliga ni fick ut. Ja, den går inte riktigt så långt upp, den går till Hälsingland. Men den har samma utbredning. Den är ovanligare här i Västsverige, den här arten. Och likaså den äkta målarmusslan. Det finns nästan inga förekomster i Västsverige alls. Den är östlig och sydlig i Sverige. Så har vi en väldigt speciell art. Det är den tjockskaliga målarmusslan. Det är Sveriges mest hotade mussla. Och den här arten hade vi ett EU-projekt på. Det finns något som kallas LIFE-projekt inom EU. Jag vet inte om ni har talat om det. Det är alltså när man kan söka bidrag från EU. Och om vi säger då att några län i Sverige sluter sig samman och vill jobba med att rädda den här arten. Och att man kanske då har på ihop, ja, vi säger 6 miljoner kronor. Då skjuter EU till ett motsvarande stort belopp, så att då har vi 12 miljoner i det fallet. Och det kan man, sådana här bidrag för LIFE-projekt kan man söka för att rädda arter eller miljöer. Det har Sverige gjort i en del sammanhang. Allvaret på Öland har varit ett sådant LIFE-projekt. Flodpärlmusslan var det för några år sedan. Och förra året så avslutades det ett projekt just på den tjockskaliga målarmusslan.
Och den är ju väldigt begränsad. Man har alltså en sydlig förekomst här, Skåne, Blekinge, lite upp i Småland. MO-systemet i Kalmar län, Östergötland. Kilao-systemet i Sörmland. Sen är den funnen också i Fyrisån, men där är den förmodligen utdöd idag. Sen har vi ett antal införda arter som människan på olika sätt har fört in. Då gör vi så. Vandrarmusslor. Jag tycker ni ska få se hur en vandrarmussla ser ut i alla fall. De är inte så stora, men det blir desto fler av dem. Det var de här som har, jag sa, har pelagiska larver. De behöver inte någon värdfisk. Utan de släpper larverna direkt ut i vattnet och larven måste bara hitta något hårt att fastna på. Och de här arterna, de har ju den fördelen då att de kan spridas med barlastvatten. Och det är förmodligen så de har kommit bort ifrån Svarta havsområdet, spridits över hela Europa. Och kom in i Mälardalen redan på 1920-talet. Sen hände det inte så mycket mer. Vi vet inte varför den inte kom längre. För sen först på 90-2000-talet så kom de in i Motala ström och Göta kanalsystemet. Och det är ju så att jag sa att de sitter fast med trådar. De kan mycket väl sätta sig på botten på en båt. Och så följer de med båten. Det är ganska skrämmande här i sjön Ärken i Uppland. Det finns massor med vandrarmusslor. Och vid Ärken finns det en så kallad limnologisk station, alltså en forskningsstation som håller på med sötvatten. Och det är nog faktiskt Uppsala universitet som har hjälpt till att flytta båtar där som man inte förstod vad satt musslor på. Så att det går väldigt lätt och det är stor risk att vi kan få en vidare spridning av den här arten i Sverige, speciellt om klimatet ändras mot det varmare. Så att sånt det kan gå oerhört fort. Sen har vi en trekantig brackvattenmussla, Mytilopsis. Den hör hemma på USA:s ostkust. Och den här arten kom in i Sverige första gången 2011. Då hittade man den i utsläppet från Forsmarks kärnkraftverk. I det varma vattnet där satt den. Och det var inte så oväntat, för att man hade på motsatta sidan i Finland vid Lovisas kärnkraftverk hittat dem här också. Och nu är det nog så att den kanske inte är beroende av det varma vattnet längre, utan att den etablerar sig på fler ställen i Östersjön. Jag hittade den själv 2015 på gränsen nästan nära till Gästrikland här. Den klarar sig utmärkt här och kan kanske också gå in i sötvatten, för det har den gjort i England. Så att det har vi ytterligare en sån här art. Ökad handel, ökad sjöfart, ökad spridning och så här kallade invasiva arter. Ja. Nej, precis. Den är nära släkt med vandrarmusslan. Och man kan, den fäster sig på samma sätt med trådar på hårda föremål. På vilket sätt konkurrerar den då med de som behöver värdfiskar? Det är ofta det att de här förökar sig. Och sen, de här är väldigt fula, både vandrarmusslan och den här. För att om vi tar en sötvattensmussla, så sitter den, nu ska vi se, vi kan ta en flodpärlmussla, även om den arten inte brukar bli så svårt infekterad av de här. Sitter ju musslan så. Så har den sina sifoner öppna ut i vattnet. Och vad gör de här då? Det här är en fast yta. Då sätter det sig fullt med vandrarmusslor här runt. Och så sitter de och knycker näring ur det vattnet som musslan, den stora musslan, filtrerar. Och vad händer då? Den här svälter. Den kommer att må dåligt, för den filtrerar och filtrerar och näringen kommer inte fram. För det sitter kanske 20 små musslor, vandrarmusslor, eller trekantiga brackvattensmusslor och knycker näringen här. Så de är ett hot emot de naturliga musslorna på det sättet också. Och de kan verkligen massföröka sig så de täcker hela botten
över stora arealer, speciellt på hårda bottnar, om det är sjöar som har berg eller klipper, då kan de bli väldigt farliga. Och i Göta kanalsystemet så har det blivit väldiga mängder av de här i Roxen och i Motala strömslingan där över Glan. Så folk skär sig också på dem när de badar. Det sitter mängder av dem över de hårda bottnarna. Så att de är dåliga på många sätt. Det är inte något som vi alls har önskat oss att få in det här. Sen är det den här luriga, fula saken också. Det är Cynanodonta woodiana, kinesisk stammusla. Här är ett ungt exemplar. De kan bli stora nästan som en tallrik. De växer lite på ett annat sätt. Man ser att de här blir rundare än de andra musslorna. Jag kan titta på de där skalen också. De växer inte bara på den leden utan också på den leden. Så att runda musslor, och de blir stora alltså. De här använder karpfiskar som sin värd. Och det är ju en sport att fiska karp, och många av de här karpfiskarna släpper ut karparna igen och släpper ut dem kanske på andra ställen där de fått, och då sprider man den här arten. Vi hade det här nedanför en karpodling i nordvästra Skåne. Så har vi haft ett fynd i en trädgårdsdamm i Askim, och ett i en damm i Slottskogen faktiskt, och ett i en damm i Oxelösund. Det fyndet som gjordes i en damm i Askim, det var en man som kom här och sa att jag har hittat en stor musla som jag tror en mås har tappat i min trädgårdsdamm. Nej, det var inte någon marin musla utan det var en kinesisk dammusla, och han undrade hur har den här kommit hit? Jo, då kom det fram att han har köpt guldfisk och släppt ut. Och guldfisk fungerar som värd för den här arten. Så det är inte helt ofarligt. Sen har jag sett också nästan till min fasa att en del sådana här firmor som säljer musslor som vattenrenare. De säger att vi säljer dammusslor, och så tittar man på bilden på deras internetsidor. Det är det kinesiska dammusslor de säljer. Och då ska man inte släppa ut på fler ställen, för de är på ett stora besvär på många håll nere i Mellan- och Sydeuropa. Och klimatet hindrar dem inte, för de lever i motsvarande områden i Kina, i sitt ursprungsområde. Så de kan väldigt snabbt komma in och kolonisera, så att det här är någonting man ska vara försiktig med. Men jag har själv sett också akvarieaffärer, sa du, för de här som dammusslor. Ja, det är dammusslor, men det är en farlig art av dammusslor alltså. Nej, det gör de inte. Det är ju faktiskt så att musslorna har ju på insidan, det ska jag kanske berätta vad det är som gör att de har pärlor. De har ett skikt med pärlemor, alltså det här glänsande skiktet på insidan. Och vad som händer när en mussla bildar en pärla, det är att det kommer någon typ av förorening eller smuts eller ett sandkorn in mellan manteln, som är den här hudfliken som musslan har, som bland annat bildar de här sifonerna, och ifrån också från den här foten utgår ifrån. Och den här manteln ligger an mot skalet. Kommer det in en förorening där, då blir musslan irriterad, och kan den inte få bort det, då börjar den bilda pärlemor för att kapsla in det här föremålet. Och då bildas det en så kallad äkta sötvattenspärla. De är ofta väldigt fula. Det är kanske bara en pärla på flera hundra, kanske på tusen, som är en riktigt vacker pärla som man kunde ha i ett smycke. Men de var ju så åtråvärda, de här pärlorna, att i Sverige så på 1600-talet så utfärdade Karl den XI ett så kallat regale. Och ett regale, det är ett kungligt privilegium, alltså ett statligt privilegium på att all handel av pärlor sker med kronan i Sverige. De var tvungna att sälja pärlor som man hittade till kronan eller deras speciella pärluppsyningsmän. Och det gjorde också att man rovfiskade de här väldigt mycket. På det sättet försvann det också väldigt mycket musslor i många vattendrag.
Men det är faktiskt onödigt att snitta upp och döda musslan när man ska ta och kolla om det är några pärlor. För man kan använda så kallad pärltång. Och den sätter man in mellan skalen och så kan man öppna skalen så mycket så att man ser in och kan undersöka och se om det är någon pärla. Och då finns det ingen anledning att döda en mussla som inte har en pärla, utan den sätter man tillbaka sedan igen. Men så gjorde man inte, utan det är lättare att sätta in en kniv och sprätta upp musslan. Och så dödade man alltså miljoner av musslor bara för att hitta pärlor. För det pärlor är någonting av det vackraste som man kunde och det dyrbaraste man kunde. Det hade man i regalierna. I den svenska kungakronan, alltså Erik den 14:s krona, så sitter det ett antal sötvattenspärlor. Och också i den svenska riksspiran. Kyrkan använde pärlor också i mässgrudar och i krucifix och annat. Så det var ett stort behov av att använda pärlor som praktföremål. Och det var ju något oerhört fint om man kunde ha pärlor. Många av de svenska kungarna gjorde också, köpte upp pärlor och gjorde halsband åt sina drottningar. Det finns ett berömt sånt halsband gjordes utav Karl den 15:e. Tyvärr stals det sedermera, så det är borta. Men pärlor gjorde att det blev ett ökat tryck på att skörda döda musslor. Sen är det så att även de andra sötvattensmusslorna kan faktiskt bilda små pärlor. Och Linné, som var ju framåt på alla sätt, han kände ju till hur kineserna gjorde när de försökte göra pärlor. Det var ju det att man på konstgjord väg förde in föremål mellan manteln och skalet för att irritera musslan att bilda pärlemor runt detta. Och det gjorde man framförallt på, det finns marina arter också som bildar pärlor. Men sötvattenspärlorna är värdefullare, säger man alltid, för de är ovanligare. Linné, han bodde i Uppsala och han experimenterade där. I Uppsala finns, om ni såg på utbildningskartan, inte några sådana här. Men det fanns alltså istället dammusslor. Och Linné, han gjorde som så att han borrade hål i musselskalet. Och så hade han en liten fin metalltråd som han hade satt fast kalk eller benfragment eller annat på som han förde in. Och så skulle han då lura musslan och bilda pärlor. Men det blir inga stora pärlor hos dem. Och det tar väldigt lång tid. Så att det där lönade sig inte. Han ansökte hos staten om att få pengar och experimentera med det här att Sverige skulle framställa pärlor i stor mängd. Men det var inte lönsamt, för det tar för lång tid och pärlorna blir inte stora och fina hos de andra arterna. Det är bara flodpärlmusslan som kan göra det. Så runt det här med pärlfiske finns det väldigt mycket kulturhistoria. Då har vi en kulturhistorisk aspekt som också knyter till musslorna. Ja, det har jag inte ens en bild på den här. Det är den sista införda arten, den amerikanska trågmusslan. Den dök upp i Bråviken förra året. Och den kommer också med barlastvatten. Den är bottenlevande och har såna här frisimmande larver. Och det var inte ovanligt, för att vi har haft den i Polen, vi har haft den i Ryssland, de har haft den i Tyskland. Så vi vet att den var på invandring i Östersjön, det var bara en tidsfråga. Och Bråviken, hamnen i Norrköping, är ju en av de största i Sverige. Det går in väldigt mycket fartyg, så det är inte konstigt att den hamnade där. Och sen har vi faktiskt, och det är inte ens publicerat än, bara för en vecka sedan så fick jag in en sån här som är från Göteborgs hamn också. Så den är kanske på väg upp i Göta älv nu, den här arten, med fartygstrafiken. Och i England har de lyckats kolonisera också sötvatten, så det finns all anledning att hålla uppsikt på vad som händer med de här så kallade invasivarterna. En sak till som jag tänkte sluta med då, det är hög artdiversitet. Det finns faktiskt några vattensystem i Sverige som har alla de sju inhemska arterna. Och det är östsvenska åar och åsystem allihopa. Och så ska vi se. Det där i kartan är den flata dammusslan, men jag har ritat in pilar på de vattendrag som faktiskt har alla sju arterna. Eller har haft dem. Och det är Vramsåsystemet i Skåne. Det är Mörrumsån i Blekinge. Det är MO-systemet
i Småland, Kalmar län. Och det är Svartån och Stångån som ju hör till Motala strömsystemet och avvattnar österut genom Motala ström från Vättern. Och det anknyter de här östgötska åarna som ju rinner norrut till det också. Och så är det Kilaåsystemet i Sörmland. Ingen av våra vattendrag i Västsverige kommer kanske upp till det här att de har inte, ingen av dem har alla sju arterna. Har de fem så kan vi nog vara väldigt glada här i Västsverige. Och varför är det så? Ja, det kanske delvis har med klimatet att göra, att vi har ett mer kontinentalt klimat i Östsverige. Men framförallt är det nog också så att de här är ganska stora, de här åsystemen. Det är i och för sig också de halländska åarna. Men det finns en annan, kan vi säga, diversitet, alltså mångfald av biotoper som kan täcka in alla de här olika kraven. Och sen måste också, vadå? Jo, rätt värdfiskar finnas. Annars kan de inte fortplanta. Det var nog i stort vad jag hade tänkt säga om sötvattensmusslor här idag. Vi jobbar ju, vi är många som jobbar väldigt intensivt med de här. Dels för att rädda dem och få dem att leva kvar i vattnen. För att de är ju så viktiga ekosystem med sitt filtrerande att de håller upp. Vi har ju flodpärlmusslan som är en oerhört kulturhistoriskt värdefull art och den här komplicerade livscykeln som också är beroende av fortplantande öring. EU satsar stora pengar, svenska myndigheter satsar stora pengar och sen använder man dem och tittar på hur mår vattnet. Och hur kan man göra det? Jo, det gör man ju då och tittar, finns musslorna där? Ja, jättebra. Det är den första saken man tittar på. Och vad tittar vi på sen? Hur ser strukturen i populationen ut? Finns det småmusslor? Kan de fortplanta sig? Och då är det ju jättebra, då ska det ju egentligen se ut som här med normalfördelningskurva att vi har småmusslor, de är alltid svåra att hitta. Så får vi en liten puckel när vi kommer upp i mitten, medelåldersmusslor. Och så är det ganska få då som blir väldigt gamla. Men ofta då så kan man hitta istället att det finns ingenting av de här småmusslorna och sen den där puckeln ligger i mitten eller i slutet. Och då ser vi ju det att det här vattendraget mår inte bra för att musslorna kan inte fortplanta sig. Och då kan man ju ha en rad av de här orsakerna här till det. Vad är det som är fel? Det finns inga värdfiskar. Kanske är det så att det är väldigt mycket dammar. Och det finns inga fisktrappor. Inga trappor där fiskarna kan vandra förbi dammarna och kraftverken. Och då sitter ju musslorna där och populationen blir äldre och äldre. Och då bygger man ofta sådana här omlöp eller laxtrappor eller fisktrappor där fiskarna klarar av att gå upp igen. Då kan man ofta revitalisera och få igång reproduktionen i populationen igen. Och titta på sådana här saker att man inte har ett utflöde av sådana här finpartiklar i vattnet för de arter som är känsliga för detta. Avverkar man nära vattendragen, då kommer det här att spola ut. Och små musslorna då, de vuxna kanske klarar sig. Men de små som sitter där nere och ännu inte har kommit upp till att de filtrerar, de dör bort. Och då ser vi det här också, då har vi den där puckeln. Och då har någonting hänt här. Och då kan vi börja titta på, vill vi göra något åt det här? Vill vi rädda de här musslorna och så vidare? Och ett antal lokaler, alltså fyndplatser för musslor, de inventeras av länsstyrelserna. Och med jämna mellanrum just för att se hur musselpopulationerna mår. För att då får man ett väldigt bra mått på hur vattnet i sig mår också. Så det är väldigt spännande och kul djur att jobba med på många sätt. Och de talar om väldigt mycket för oss. Miljöarkiv som de är också. Och talar kan berätta långt tillbaka om historien i området och i vattnet. Så musslor är jättekul. Okay, ja. Jag är i ett vattenråd i Värmland. Ja. Och vi pratar mycket om fiskvandringsvägar, ja. Övergödning. Ja. Men vi har aldrig nämnt ordet mussla. Oj! Ja, just oj. Borde vi göra det och i så fall på vilket sätt? Alltså, ja, nu är ju Värmland är ju framstående för Karlstad. Vi har ett universitet i Karlstad och de sysslar med flodpärlmusselforskning.
Vi har flera doktorer som har kommit fram där och flera andra magisterarbeten på musslor och sådär. Så att och även länsstyrelsen i Värmland brukar vara, och det finns ett antal sådana här övervakningsstationer av musselpopulationer i Värmland. Det kanske till och med ligger någon i ett område som ni inte vet något om. Ja. Så att jag skulle ta en kontakt med länsstyrelsen och kanske med universitetet i Karlstad också. Med den avdelning som sysslar med fisk- och vattenforskning där. För det finns folk som är intresserade av musslor. De kanske ska göra som många kommuner gör idag. De inventerar sina vattendrag och ser vad de har för musslor. Jag ska träffa nästa vecka en kille som har inventerat vatten i Borås kommun. Svenljunga kommun gjorde det för några år sedan. Flera av kommunerna i Halland har gjort det. Så att det här, och det är ju en jättebra sak. Det här är ju kul, va? Titta. Finns, vilka musslor finns det? Vilka fiskar har ni? Samspelet mellan dem. Sportfiskarna är ju väldigt intresserade av att inventera. Ja. Det gör de absolut. Sportfiskarna här i Göteborg har till och med en kille som håller på att doktorera på musslor och fiskar. Niklas Wengström heter han. Så att det gör de absolut. Och det börjar bli ett ökat intresse hos sportfiskarna. För många sportfiskeföreningar, de jobbar också med att samtidigt som de jobbar med att jobba, skydda och rädda öringen. Som ju är en fisk som de ofta gör. Så vet de ju att gör vi det så kan vi få musslorna. Till och med att man planterar ut musslor. Försöker få musslerpopulationerna att ta sig. Och det kan man faktiskt göra på ett väldigt spännande sätt. Nu kommer jag in på det här med hur man jobbar med att få tillbaka musslorna i ett vattendrag. Ofta är det svårt. Amerikanerna de har gjort väldigt mycket så de föder upp musslor på labb. I enorma tankar och småmusslor, så sätter de ut de här småmusslorna. Men det har visat sig lite svårare, dör väldigt mycket hög procent av dem där. Och då gör man på ett annat sätt, som man har gjort också i Sverige, nere i Skåne bland annat. Man tar in värdfisken och så vet man att musslorna är gravida. Hanmusslorna har släppt sina spermier som har kommit in i honmusslorna och det finns glossidielarver inne i. Då släpper man in en lämplig värdfisk. Då kommer ni ihåg den här kurvan jag visade här. Då känner musslan kemiskt av att rätt fisk är där och så släpper den ut det. Och har man dem i ett akvarium då kan man få en väldigt hög infektionsgrad på fisken. Och så släpper man tillbaka fisken och så låter man fisken vandra som den gör i sitt vattendrag. Och då kommer musslorna också ramla av på rätt ställe. Så att det är ett fiffigt sätt att återskapa en musselpopulation på. Så man kan göra väldigt mycket kul med musslor. Jag tycker att du ska gå vidare på. Ta din förening och ta upp det här med musslor. Det finns mycket kul. Mycket är okänt om musslorna i Värmland. Man har mest hållit på med flodpärlmusslor. Men det finns mycket annat. Och det finns säkert okända flodpärlmusselpopulationer till och med skulle jag tro. Det här i Kina kan man ju köpa pärlor. Ja. De odlar väl? Ja. Har det någon negativ inverkan? Ja, det är ju lite olika, men ofta är det marina arter som man använder där. Och de här pärlorna då, de är ju inducerade att man för in föremål. Man kunde ju till och med göra så att pärlorna blev, man lade in en liten buddha-bild till exempel, så blev pärlan som en liten buddha då. Som man kunde ha tillbe det där. Så att, ja, musslor kan ju vara ett problem. Om man har väldigt täta populationer så kan de ju också bli rätt mycket avföring för dem. Men ofta är de självrenande så att säga. Va? Men om det blir mycket av sådana kinesiska musslor så till exempel, då kan de ju helt ta över ett vatten. Så att ska man göra det så får man ha det i begränsad omfattning, på begränsad område. De här införda arterna, om man bara tittar på den här vattenreningseffekten, är de lika bra på det? Och de är väldigt bra på det. Och det är faktiskt det är till och med de som har hävdat att vi ska släppa ut vandrarmusslor för att de är så snabba på att rena vattnet. För det blir så många, de fortplantar sig jättesnabbt. Och sen då kan en väldigt algrik, grumlig sjö bli klar och fin, va? Men det är väldigt mycket annat negativt av det där. För att de tar ju över hela ekosystemet i sjön och de kommer ju att konkurrera andra arter, inte minst ut andra arter, inte minst genom att de tar plats.
de blockerar all annan plats på de hårda bottnarna och de konkurrerar in ut våra inhemska musslor genom att få dem att svälta genom att sätta sig på deras skal och knycka näringen ur deras filtrervatten. Så det finns de som tycker det här är bra, men jag skulle väldigt starkt argumentera mot att man släpper ut andra musslor någonstans. De är sötvattenmusslorna, om man jämför med försöktområdet, jämför med saltvattenmusslor, är de ätbara? De är inte giftiga, men de smakar ju efter vad de har ätit själva. Så de smakar ju ofta lera, men jag kan ju berätta att åtminstone på Gotland så har man ätit, kokat och ätit musslor. Och i Tyskland efter andra världskriget, när Tyskland var helt utbombat och folk inte hade någon mat, då gjorde man på en del håll, i alla fall runt Berlin, någonting som man kallar för Berliner Muschelwurst, alltså Berlins musselkorv. Och det var att man malde alltså en färs av inälvorna, hela musslan, och gjorde korv av. Ja, det var det kött som var lätt att få tag i. För en sån här stor dammussla till exempel, va, det är rätt mycket kött i dem i alla fall. Va. Jag tror inte det där smakar särskilt gott. För att musslor, det är inte som saltvattenmusslor, som, alltså, jag menar blåmusslor och andra musslor, det är gott att äta. Men här blir det ofta så att det blir en liten lerig, sandig smak på köttet.